dra. Känna bra flow. Ta lite tung i benen, va. Så jävla bra! Ta det här! Ta det! Kan du ta oss igenom loppet? Ja, hur var starten? Och... Starten, den var ganska snabb. Det var en kille som stack ifrån snabbt där. Men sen, sen sprang jag om och sen var jag ganska ensam. Det är riktigt bra jobbat. Här har vi vinnaren av Dynamics Loppet. Woo! Frida, hur känns det? Det är bra, jag känner mig väldigt trött. Kan du ta oss igenom början av loppet? Hur var det? Jag började loppet, blev jätteslut för att jag var så kall. Sen fortsatte jag springa, kände mig jättelångsam. Men så värmde jag upp, eller blev som uppvärmd och så gick det bra. Och så höll jag på det sista kilometern. Men så var jag mål. Vad härligt att höra. Tack så hemskt mycket. Bra jobbat.